Då ska vi vända oss till Anders Pihlblad. Igår så drabbade ju partiledarna samman för första gången i riksdagen för partiledardebatt. Och Anders Pihlblad var ju där naturligtvis. Och frågan är då lite grann, vad var huvudämnet och vem vann och vem gjorde bort sig och sånt där. Det har ju Anders Pihlblad koll på. God morgon. God morgon. Ja, det blir mycket kriminalpolitik med tanke på den gängbrottslighet som har varit förekommande den senaste tiden. Det är väldigt mycket det. Jag tycker att överhuvudtaget att det var en ganska mörk debatt och en ganska mörk bild som målades av hur läget är när det gäller den grova kriminella, organiserade brottsligheten. Och det var många som målade upp den här bilden. Det var många förslag som kom också. Stefan Löfven till exempel, han har levererat ett förslag som handlar om utbetalning av statliga ersättningar. Att han vill lägga dem i ett och samma utbetalningsmyndighet för att då kunna hindra då kriminella element från att kunna utnyttja de här ersättningarna. Han pratade om att när vi krossar de kriminellas finansiering kommer våldet på gatorna att minska, ungefär så sa han. Men låt oss titta på ett klipp från debatten om hur det lät igår. Okay. Vi ser kriminella med en total avsaknad av respekt för mänskligt liv. Och det är en fruktansvärd utveckling som jag är fast besluten att vända. Tryggheten, ja, den måste också komma till förorterna och till landsbygden. Vi behöver se till att ha fler poliser, fler åklagare så att fler kriminella faktiskt kan dömas. Dessutom så behöver vi skjuta till mer medel för att kunna säkra teknisk bevisning men också för att stärka vittnesskyddet. Gängkriminaliteten griper nu tag om förorter och städer. Den riktas ofta direkt mot statens kärnfunktioner. Polisbilar som sprängs, attentat mot polisstationer och hemma hos poliser. Om bara 8 månader så är det val. Sverigedemokraterna förklarar härmed krig mot den grova organiserade brottsligheten. Ja, han la ju till det, så i det här kriget så skulle de kunna tänka sig att köra in militären i förorten, sa han. Och det fick statsministern att snurra till lite grann. Va? Ja, alltså, ska vi säga att det var felstavat statsministerns namn, ja, det i grafiken? Det var det. Ja. Vi vill be om ursäkt för det. Ja, det vill vi faktiskt. Vi rättar till det. Ja, vi vet om hur det stavas. Ja. Men så är det. Vi pratar inte om skolan. Det var inte så mycket skola i debatten, även om det fanns med utbildning där också. Nej, men när det gäller det här förslaget så har man tittat lite grann på hur det ser ut i Danmark. Eller Sverigedemokraterna har gjort det. Flera har pratat om det också. Det finns flera partier som har pratat om att man skulle kunna använda militären på något sätt för att avlasta så att polisen fick fler resurser. Det här är då ett förslag som känns väldigt, många tycker att det känns väldigt verklighetsfrämmande att man skulle ha det i Sverige överhuvudtaget. Men Stefan Löfven tog inte avstånd från det. Han svarade väldigt undvikande på det här när han fick frågor efteråt, vilket många tycker rörde till det hela. Så kan man väl säga. Ja, det var inte det första han skulle ta till. Nej, det var inte det första han skulle ta till. Och då undrar man då i vilket läge, så att säga. Och sen militären i Sverige, den vi har, den är inte så stor. Det vet vi ju, den man håller på att bygga upp med militären. Men Morgan Johansson var ju rätt rask med att förtydliga och säga att det finns andra vapen, så att säga, som är lite mer effektiva när det gäller stävja den här brottsligheten. Ja, precis. Men det här pekar ändå på en sak, tycker jag. Om man ser på hela den här debatten. Och det är att här har vi ju en valfråga som alla måste positionera sig i. Och det handlar ju om kampen mot brottsligheten. För lyssnar man på den här debatten så gång på gång så understöks alla de här skjutningarna vi haft i Sverige. Jag menar, det illustreras ganska bra också med det här dådet vi hade i Malmö nu i natt till exempel också. Men kommer det fram något konstruktivt? Faktum är att om man googlar förra årets partiledardebatt ungefär den här tiden så handlade den också om trygghet och ökade satsningar på polisen och så vidare. Och man slår gärna siffror i huvudet på varandra, hur mycket man har satsat och hur många nya poliser som ska utbildas och så vidare. Är det fortfarande där eller kan man få liksom andra lösningar också? Alltså det kommer förslag och det kommer fler förslag under året. Det är jag fullständigt övertygad om för att partierna måste positionera sig i den här frågan inför valet. Men sen är det så att det har precis kommit undersökningar som visar att otryggheten ökar. Och det här är någonting som regeringen verkligen måste ta fasta på. För det är så att även om vi har en högkonjunktur och även om det går väldigt, väldigt bra för Sverige just nu så är inte det någon garanti för att man kan leda en regering i höst.
Ta exemplet 2006, Göran Persson var statsminister. Allt började gå väldigt bra för Sverige, men ändå blir han ersatt och den andra regeringen tar vid, trots att det var högkonjunktur. Och då gäller det att leverera förslag. Sen gäller det också för partierna att positionera sig i olika frågor, hitta unika frågor. Och här kan vi se Jonas Sjöstedt till exempel. Han har ju då börjat attackera nu Socialdemokraterna när det gäller en konflikt i Göteborgs hamn, som han då menar handlar om strejkrätt. Egentligen. Och det här är en fråga som han nu biter tag i. Han har gjort det tidigare i veckan. Enskilda företrädare, vänstern, har gjort det också. Och han tog även upp det i debatten. Vi kan lyssna på det. Kan du här idag lova? Ni kommer inte att lägga fram någon försämring av strejkrätten för Sveriges löntagare. Men vi har ett problem. Och vi kan inte bara sitta och säga det får gå hur det går med Göteborgs hamn. Det är stora värden som är på spel här. Det innebär inte per automatik att man ska gå in och begränsa någon generell strejkrätt. Det är inte det det är frågan om. Men vi måste se detta problem och försöka lösa det. Det är vår skyldighet och det tänker jag se till att vara delaktig i. Mm. En komplicerad konflikt är det i varje fall. Fast principen är, det kommer ju alla ägna sig åt. De har några favoritfrågor och så hänger de på den. Ja, precis. Och det här kommer säkert vänstern att bita fast i under valrörelsen. Då får man liksom en tydlig markering mot att man samarbetar mot regeringen, men man driver även egna frågor. Men det märktes att valrörelsen börjar, den har dragit igång mer eller mindre. Ja, definitivt. Och det märkte man på olika sätt. Återigen den här positioneringen. Och det handlade ju mycket då om brottslighet. Det handlade också om en del om invandring, om migration och integration. Ulf Kristersson sa till exempel att han tror att det går bra att komma överens om migrationen. Det bör inte vara så svårt. Han har tyckt tidigare att Alliansen och Socialdemokraterna ska göra upp utan Miljöpartiet, vilket förstås inte går eftersom Miljöpartiet sitter i regeringen. Däremot tycker han att det är värre när det gäller migrationen. Och han har själv levererat ett förslag. Vi kan lyssna lite grann på vad han sa i debatten. Det gäller att klara språket om man vill ta sig in i det nya landet. Och i Sverige talar man svenska. Gärna fler språk, men också svenska. Ja, språktester, hårdare krav. Man måste klara de här språktesterna. Man måste visa att man vill. Det är liksom budskapet från Moderaterna. Och du kan säga också på läktarplats, eller kanske hemma i tv-soffan, under den här debatten så satt den tidigare moderatledaren Anna Kinberg Batra och tittade på debatten. Jag måste bara få visa en bild som hon la ut på Instagram. Så här ser det ut. Följer numera partiledardebatten på lite distans, men ändå med större intresse än vissa andra, skriver hon här. Och så har vi valda delar av regeringen som sitter bakom Stefan Löfven, som Anna Kinberg Batra tycker kanske inte var så jätteintresserade. Hon har humor. Jag tycker det är väl unt för henne att sitta och vara rolig på Instagram, det tycker jag. Hon har humor, ja, det tycker jag. Ja. Det är bra. Tack snälla Anders Pihlblad. Tack. Mm.